Också på tema Norrland så är det ju lite sportlovstider, och varför inte prata om lite böcker för unga på tema idrott. Elin Holmberg, hon är dotter till Bo R. Holmberg och har rötterna ifrån Övik. Hon debuterade för något år sedan med boken Högst upp på listan. Och nu är hon aktuell med Halvtid på hemmaplan. Här möter vi Rut. Hon har växelvis boende. Så hon packar väskan och flyttar mina föräldrar. Hon har blivit van, men hon funderar också, vad är det som gör att mamma och pappa aldrig träffas och pratar? Och sen när mamma dessutom väljer att resa väldigt långt bort för jobbet, medan Rut får bo kvar hos pappa och hans nya kvinna i Härnösand, så blir ju funderingarna ännu större. Varför vill inte mamma vara så närvarande? De här böckerna, det kommer att bli en trilogi. Just nu har det kommit två böcker i serien. Vi möter också relationer på banan, innebandyplanen. Och vi möter relationer som inte är alldeles enkla att hantera i skolan. Det är igenkänning, det utspelar sig i Härnösand. Är man ifrån länet så känner man igen både miljöerna, men det är väldigt många familjer som också känner igen problematiken med växelvis boende och att vara ett idrottande barn eller förälder till idrottande ungdomar. Det är en varm och rolig, men också spännande och allvarsam berättelse om kärlek, vänskap och innebandy. Så missa inte Högst upp på listan och Halvtid på hemmaplan av Elin Holmberg.